Chegou a da Fortinillo. Jag ska göra den olika metoder, men jag tänker att jag ska lösa den en metod för sig. Så jag ska använda första metoden. Jag ska använda den här triangeln som jag har här. Och sen löser jag ABCD då och sen andra metod till nästa. Och sen fortsätter jag bara därifrån. Okej, ska vi titta på A? Jag ska använda den här triangeln som jag har sagt redan. A ska vi räkna 75% av 2400, så 75% motsvarar andelen. Så om vi ska göra den till blockform, så om vi förenklar den med 25, så är det 3/4 då. Så delen nu, det är delen vi ska räkna därför att vi har andelen och det hela ju. Så delen är vi multiplicerar hela, det är 2400 multiplicerar med 3/4. Så har vi 2400 multiplicerar med 3, dividerar med 4. 2400 dividerar med 4, så 24 är 6 och sen vi har vi 600. Så har vi 600 multiplicerat med 3 är 1800 kronor. Vill ni inte göra på det här sättet som jag gjorde så ni kan ju väl göra så här. 2400 multiplicerat med 3, det är kanske lite svårare. Ni kan göra så här. 2400 dividerat med 4 multiplicerat med 3. Så ni kan se exakt lika som jag har gjort då. Ska vi titta på B? Vi har en annan penna. B. Så vad har vi där? 80% av 400 så har vi delen. Nej, andelen först. 80%. Så har vi 80 av 100. Förkortar vi med 20 så får vi 4/5. Så har jag delen är lika med 8 av 400 multiplicerar med 4/5. Så har vi antingen ni räknar så här 1600 dividerar med 5. Det kan ni göra på det sättet. Så 16 har vi 3. Och sen har vi där 2. 320 kronor. C. Denna. 120% av lika med 120 hundradelar. Om vi använder 20 fortfarande så är det ju 6/5. Då får vi delen lika med. Då får vi hela är 650 multiplicerar med 6/5. Så om jag tar 650 dividerar med 5 multiplicerar med 6, kanske det är lättare. Och det här har vi ett där. Sen har vi ett där. 3. 130 multiplicerar med 6. Så 130 multiplicerar med 6 och 0, 18, 780 kronor. Och då tar vi D. D, 70% av 250. 70% är 70 hundradel och då har vi 70 delar. Så delen är lika med 250 multiplicerar med 70 delar. Så har vi 25 multiplicerar med 7, alltså 250 dividerar med 10 är 25. Och så har vi 25 multiplicerar med 7, så 5, 3, 14, 175 kronor.
En annan metod är att 100%, vi tar Anna då, motsvarar 2400 kronor. Och sen vi skulle få 25% av den då, tar vi. 25% av den. Därför vi har 75% ju, så. Om vi dividerar det med 4, då måste vi göra här också. Så har vi 600 kronor. Så 75% blir det, multiplicerar med 3. Så 25 multiplicerar med 3 blir det 75. Så vi måste göra här också. 600 kronor multiplicerar med 3. Så får vi 1800 kronor. Okej, där blir. Denna kanske. 100% är motsvarar 400 kronor. Om vi tar kanske 20% då, om vi dividerar det med 5, det går bra också med 10%. Vi tar 10% bara. Så om vi dividerar det med 10, så har vi 10% blir det 40 kronor. Om vi multiplicerar det med 8 så får vi 80 kronor, 80%. Så vi måste också multiplicera 40 kronor med 8, inte 80. 8 så får vi 320 kronor. Eller tvärtom, vill ni ha 1% motsvar 4 kronor och så 80% behöver vi för att gå till 80%, en gånger 8, nej, gånger 80, förlåt, det är också 320 kronor. Oh, och sen sin och då? Nej. C. Då har vi, vad blir det, 120 kronor, nej, procent, inte kronor. Det är den som vi ska räkna. Det är inte den som motsvarar på den. Men vi ska räkna. Vi vet att 100% motsvarar 650 kronor. Så om vi har 1% kanske eller 10%. Så får vi 65 kronor. Om vi multiplicerar 10% multiplicerar med 12 så får vi 120%. Då måste vi göra också så här. 65 kronor multiplicerar med 12. Vad blir det nu då? 650 plus 130. Alltså 65 multiplicerar med 12 så får vi 0. 13. 5. 6, 780. Så får vi 780 kronor. Fick vi samma? Bara kolla. Ja, 780. Precis. Så ska vi ta det. En annan penna tänker jag. Så har vi 100% motsvarar 250 kronor, alltså 10%. Om vi dividerar båda med 10 så får vi 10%, så har vi 25 kronor där. Så om vi multiplicerar 10% med 7 så får vi 70%. Och det är den som vi letar efter. Alltså 25 kronor multiplicerar med 7. Vad blir det? 25 multiplicerar med 7 så får vi 5375. 175 kronor. En till metod så har vi 100% motsvarar, det här är A nu, 2400 kronor. Den här är för dem som verkligen gillar ekvation, så här har vi 75%
motsvarar x. Så har vi x dividerat med 2400 är lika med 75 hundradelar. Som är x 2400 dividerat med 2400 tre fjärdedelar. Som om vi kan förkorta det med 25. Multiplicerar vi båda led med 2400. 2400. Så får vi x är lika med. Den här blir 4 blir 1. Den här blir 600. Så har ni 1800 kronor. B. Exakt samma. Så andra 100% motsvarar 400. 80% motsvarar, jag vet inte vi. Så har vi x dividerat med 400. Är lika med 80 hundradelar. Så motsvarar x 400 är lika med. Om vi förkortar det med 20. Eller med. Ja, det är också okej. Då får vi 4 femtedelar. Så har vi. Eller 10. Det är lättare kanske med 10. I det här bemärkelse så det är lättare med 10. Lättare med 10. Så får vi 8. Så var det bort den här då. 8 tiondelar. Så om vi multiplicerar både led med 400. 400. Så har vi, den här är 1. Så har vi x är lika med. 8 multiplicerar 400. Dividerar med 10. Och den här är 1. 40 multiplicerar med 8. Är 320 kronor. Ska vi titta på C. 120% av 650 kronor. Då har vi 100% motsvarar 650 kronor och 120% det vet inte vi. Så har vi x dividerat med 650 är lika med 120 dividerat med 100. Om vi förkortar det med 10 igen då, kanske det är lättare med 10. Så får vi x är lika med. X dividerat med 650 är lika med 12 dividerat med 10. Och det placerar vi båda led med 650. Så det här blir 1, så har vi x är lika med 12. Multiplicerar med 65. Där, den här blir 1. Så 65. Multiplicerar med 12. Så får vi 10, 12, 5, 6. 700. 170? 10. Nej, 13. Där är 13. 780. Så har vi 780 kronor. Vad långt det har blivit. Okej, okay. Och sen D. D. Vad säger D? 70% av 250. Som jag, ni vet kanske redan hur man gör, så har vi x är lika med. Vad blir det? X dividerat med 250, alltså hela är lika med 70 dividerat med 100. Eller om jag ska sudda bort nollan där nu då. Och sen nollan där det blir 7 tiondelar. Multiplicerar vi båda led med 250. 250. Så har vi x är lika med. Där blir det. Så 7 multiplicerar med 25. Vad blir det då? 25 multiplicerar med 7 är 5, 3, 14, 175.
175 procent kronor ska det vara.